Hej hej och välkomna till en Let's Play på en utmärkt fredag. Hej hej! Hej hej! Idag ska vi föra upp får för en trapp till ett ställe där det har brunnit tydligen. Ja, det hade tydligen gjort det. Ja. Kom nu fåret! Fåret! Fåret, du ska gå! Tack så mycket! Men ingen gast som har skjutit eller någonting, så det måste den vara lava någonstans under golvet. Jaha du! Som vi har råkat täppa igen. Täppa! Så, täppas. Ja, det kan det vara. Ja, för nu brinner det här igen. Ah! Var det i staket till höger? Ja. Okej, okay, ja, precis. För det fjuttade eld precis där för mig också nyss. Ja. Kolla under där. Ska vi försöka ta bort alla lid så? Ja, precis. Det brinner under, hör man faktiskt. Aha. Men där också. Så. Ja, då får jag plocka bort fåren här. Då får de... bort lite! Jag tänkte, vad fan är det som hänt? Är det någon bugg eller någonting? Är det på taket som brinner? Nej. Jag var där uppe. Nej, då måste du vara där uppe. Eller jag är där uppe, rättare sagt. Ja. Oh, här brinner det. Var är det en typ så här en... Det är en nether rack. Eller nether... Åh, oh, nej! Fåret! Nej, är det fåret tjån? Fåret ja, tjån. Han hoppade ner. Han blev nedputtad, tror jag, av någon idiot. Ett annat får? Ja. Nej, men hörru du! Du får inte hoppa ner där! Men nu håller i alla fall jag på och lägger... Åh, oh, jag blir nervös! ...kobbelslabs här på taket så inte... Vi har förlorat två får under här. Aj fasen. Ja! Så inte de kan... Eller så det inte kan börja brinna här. Ja. Har vi staket i låda? Det är ett får ute på taket här. Nej. Det tror jag inte. Jo. Hur kom de ut på taket? Ja du, det är en bra fråga. Nu sätter vi in ett får här i grönt. Nej, du ska in. Du ska vara där. Jag har fortfarande inga enderpearls på mig, såg jag nu. Nej. Det var tre balans. Det har du gjort av med någonstans. Ja. Hej, grisen. Ska sätta in ett får här också. Jag brinner. Får ta några får i taget här, så får vi ta hand om elden. Ja. Nu hör jag att du håller på eldar här. Ja, ah, släckert. Ja. Släckert. Ja, det är släckert. Ja, det är det. Är väldigt släckert. Men staket kan brinna alltså, det trodde jag inte. Aha, jag tror allt som är trä kan brinna nu. Ja, ja, ja. Förut var det väl en hel del som inte kunde brinna som var trä. Ja. Men nu tror jag allt gör det. Kamsi, kamsi, kamsi. Jag ska komma upp här igen. Kamsi, kamsi, sa jag! Innan det kommer någon så här äcklig gast. De ja, det vill man inte ha. Nej, inga äckelgastar, tack. Då får vi ta med en massa wheat snart och pilla på fåren. Ja, exakt. Ska få till den här gången här också som är bort till det där andra stället. Andra stället. Då binder vi fast dig där. Oj. Det är farligt. Oj. Och så Stefan och Christer gråter. Stefan och Christer. Ja. Ja, eller Ronny och Röge. Ja, det också. Du vill vara där, ja. Det är väl där den var. Ja. Jag sa så glad att jag kom med en massa får och bara, nu ska vi göra barn. Och sen, nähä. Och så blev det inga. Nej. Då liksom sängen brunnit upp. Ja. Du är där uppe på taket, eller? Jag hämtade lite netherrack just nu bara. Ja, jag ser dig. Ditt namn. Det ser jag. Va? Jag hörde några bilar, tror jag. Jaha. Vad du... orolig. Vi har inget ull att göra... något med, nej. Jag har två. Ja. Det räcker väl inte. Nej, vi behöver tre för att göra matta. Och här har det gått sönder, ja. Har du huggt? För att komma upp här, kanske, ja. På taket. Nej. Det har du inte gjort det. Nej. För det är en netherrack som har försvunnit i trappan. Netherbrick. Brick, ja. Ja, nej, men det gjorde jag för fåren har kommit in annars. Jag sa att du hade gjort det, du bara, nej! Nej, inte för att komma upp till taket. Nej. Men du kunde inte svara att du hade gjort det då? Nej, men jag trodde du menade i taket. Okej. Okay. För det var ju hård där med. Där ska vi ha två till. Han brinner ju överallt här. Nu har jag en gast.
Fåret, in med det! Där. Får jag applicera mer får här, nu de har kommit in. Du ska in, oj, jag ska ha... Där ska jag ha en sån. Så får ni komma in här, fåren. Kom in nu! Kom in till pappa. Så! Mm. Nu måste jag kika under här. Det är jäkla skönt sen. Jag ser ingenting här ute på... Här i alla fall. Men det kan ju komma gastar och skjuta annars. Kan det väl, ner på netherracken och så börjar brinna och så blir det äckligt. Ja, precis. Så jag vet inte om vi ska göra någon golv här under kanske. Ja, det kan man göra samma sak där, köra cobble slabs bara. Ja, det kan man göra, ja. Purr i... På täcker den här lilla ullkanten runt här. Så, var det du som kastade Ender Pearl? Ja! Okej, okay, för det kom en zombie pigmen och hans svärd, liksom... det ser ut som du var såhär, teleporteringspartiklar om svärdet. Jaha! Det är enchantat, så jag kanske inbillade mig, men det såg ut som att det liksom kom såna här lila grejer. Han sköt alltså med svärdet? Ja, jag trodde att det var han som teleporterade sig. Ah, jag en ny mobb? Ja. Vad tänkte jag på nu? Jo, slabb sa vi. Ska vi ta... Jag kommer hämta typ kobbel. Ja. Om vi har mycket av det alltså. Ja, det har vi. Så det räcker, tror jag. Jo, det har vi. Ja, så lägger vi det på golvet eller någonting. För vi har inte så mycket kobbel, men kobbelslabs har vi. Ja. Det är nog den enda jag har som jag vet inte brinner och som vi har mycket av. Vi är rätt dåliga, alltså vi har mycket så här guld och järn och sånt, men vanliga byggblock är det sämre med. Vanliga basic kobbel och sånt. Ja. Du. Men nu är jag nästan klar med gott! Vad heter det? Med eldförebyggande. Ja, just det. Jag är nästan färdig med nu. Och sen skulle det vara lugnt uppe på sidan i alla fall. Mm, jag kommer med Kubble Slabs här. Mm. Och sen fixar jag den här lilla vägen som är till Winterstället. Snyggare här, tänkte jag. Så. Ja. Det här blir så bra. Ja, jag tycker det blir skitcoolt med får i nedrans nedder. Det var lite jobbigt när man ska hämta ull och sånt. Man måste springa hit, men det får vara så. Det är ju ganska nära. Ja. Spån. Nej, man kan sätta kobbel i taket kanske. Bättre. Ja, precis. Ja, för då brinner det. Sidan. Ja, jag tänkte sätta i golvet. Ja, ja. Finns det några hål någonstans? Jag gjorde ett hål i ett av... Ja, här kan vi komma ner. Jag har lite kvar. Mm. Och du har satt hela taket nu? Ja. Fan, bra! Så nu borde... Okej, vi får ta den här med, för det här går sönder om det... Om det sprängs. Om det sprängs! Det var jag som skulle hosta det här. Ja, det var det. Med det där ljudet så. Ja. Åh, hej. Åh, hej! Nu får vi se till att bygga någonting i ull sen med. Eller åtminstone äta maten. Ja, det kan vi göra. Äta ullen. Ja. Vad kan man... Nej, man kan göra string. Nej, det går inte att göra string med ull. Men det går att göra ull med string. Oj. Det borde de nästan fixa så att man kan göra string. Ja, så man kan pulverisera och få string. Ja, för man kan ju ändå göra tvärtom. Ja. Borde ha någon sån här vävningsverktyg så man kan göra mattor och sånt i den. Ja, istället för inventoriet, ja. Ja. Ja, jag skulle inte ha ingenting emot det alls. Nej, det vore coolt. Så kan man ju olika sorter. Och sen de här... Vi har ju inte gjort några vimplar än. Jo. Har vi? Fast inga snygga. Jag såg man kunde göra bokstäver med dem. De ville att vi skulle göra bokstäver till polishuset i vimplar. Okej. Okay. Eftersom man kan göra mönster med dem så är det någon som har uppfunnit hur man kan göra bokstäver. A till Z? Ja. Oj. Ja, det var ju inte illa. Så vi får skriva polishouse.
Police House igen. Ja. Hur ska vi skriva annars? Ja, det kan vi göra. Jag tänkte, Ja, men det skulle du kunna titta på om du vet hur man gör. Ja, det kan vi göra. Vi behöver sätta kanske här eller också där. Ja, jag höll på med det. Jag satte Nedrack där bara. Ja. Bara så det inte... De skjuter direkt på det eller brinner rätt upp där i hörnet. Mm. Precis. Vi ska ju ta en liten paus där så kommer det reklam för vissa. Mm. Det är vissa som inte vet det, men vi tar en paus för att kunna komma lite längre i avsnittet och för att vi ska sätta en reklampaus där. Ja. Så vi ses snart. Vilken kompis. Ja, fick jag. Och så där, nu är vi tillbaka. Hej, hej. Hej, fan. Nu har vi fått in lite få år. Vi har klippt till dem och nu kan vi hoppa över här. Och så kommer det arga grisar där, ja. Ja. Får jag vakta våra får från ondskan. Nu kommer de igen. Jag låg precis undan svärde. Gör inte det. Nej. Du behövde platsen i inbädden. Ja. Kommer ni ifrån? Gör så här. Steppa så. Igen där. Ja, precis. Så det är väl bara att äta upp lite får här. Vi ska ta bort den där. Grön, ja. Klar. Grön, klar. Ja. Okej. Vad blir det här då? Gul. Plupp, plupp. Och sen blir det grön. Nej, lime kanske. Eller är det grön? Det är lime. Ah, dans! Det, ja, men du har ju lime. Är det lime? Är det, ja. Här, är det här grön här borta? Ja, det var det. Ja. De såg konstigt ut. Ja, oh, jag når inte fåren. Nej. Jag vill inte färga samma får två gånger, för jag har bara två färger. Så! Och du går inte ut. Nej, gå inte ut! Då gick han in i den andra istället. Ja, det gjorde han. Han vill vara inomhus, fast... Alltså, det är fullt på taket, hör man ju. Eller nedanför, kanske. Ja, nedanför måste det vara, för det är ju slabs där uppe. Ja. Ja, det var bara för att vi råkade... Nä! Eller... Vi dödade dem lite, de som var i vägen här inne. Ja. Hallå! Jag tänkte att man kanske kunde ha ett fönster så kan man hoppa ut ifall man vill. Ja. Kolla inte. Ja. Tänkte man gör så där och sen sätter man så. Ska man gå ut och kolla ifall man vill. Ja, kan man göra. För här borde det vara. Jag funderar på om en gast ser den när man går, om man står där och så skjuter de. Ja. Och så börjar det brinna! Aj, aj, aj! Nej, järn här, nej. Klippet er lite. Ska vi inte ha grindar här, egentligen? Nej, det behöver man inte ha när man lägger upp sådär, nej. Nej, just nu är det jobbigt, men ja. När det är klart så är det inga problem. Jag ska med line! Oh. Oh, jag ska med line! Du kan få weeta alla. Ja, det ska bli mitt sanna nöje. Ska du det? Ja. Nice. Jag måste bara lägga ut lite. Men bort! Du är tjock! Bort! Sanna nöje. Sanna nöje. Oj. Sanna nöje. Det är en artist från Finland. Ja, det är det. Sanna nöje. Nu gör jag så här. Wheat hade det där, ja. Koskit. Så. Aha, då får jag plocka upp lite som ligger och skräpar här. Ja, jag ska flytta vad den stod i vägen. Men ta upp kistan då. Ja, gör det här då. Nej, nu kastar jag den. Den där vägen. Ich habe eine Kiste. Ja. Ich också. Där. Nej, det går inte där uppe. Men vad det låter från er. Är ni arga eller? Vi skulle kunna göra... Under den här vägen här, som ja. Vi går på just nu, under den skulle vi kunna göra ett dike. Ett djupt dike. Ett dike. Ett dike, ja. precis. Jag tror att det var med flit. Nej, det var det inte. Och... klippa lite de här. Så de ramlar ner där, när vi går här uppe. Så ramlar ja, de som vi pigmen ner i det där diket och ja. Dör. Eller ramlar bara långt ner så vi inte hör dem. Ja. Ja, men det kan man göra. Ja, för det är inte så svårt att fixa. Nej, men! Jag sätter den här kissmattan fel. Så. Nej, kissmattan? Ja. Nej. Kissmattan. Kissmattan.
Har du hittat dem? Ja. Ja, det, ja, nice. De är kärleksfulla. Mm, vad bra. Nu hoppar jag ut här. Nu jolar jag lite. Ja, gör det. Det var inga kvar. Nej, de slutar låta också. Det är inte det enda här. Nej. Vad blir de av? Vad konstigt. Det är inte en enda pigmen här. Nej, de gick på konferens. Undrar vad som hände. Ja. De bara, nej men nu ska vi inte vara kvar här. Jag fattar att de dispånar, men de borde ju inte gjort det, för vi har varit nära hela tiden. Jag klippte två får, men fick bara en grå ull. Wow, nu kommer de. Jag tror de gick upp i någon grotta någon gång någonstans. Och nu kommer allihopa igen. Ja. Så. Och vad otäckt, bara hej, inte en enda. Och sen vände jag mig om och så är det typ 40 stycken där. Titta ut i hålet. Ja, ska jag göra snart, jag ska lägga matta. Nu kommer jag. Hej! Hej! Här kommer ni! Akta dig softis! Det här var bakom mig när jag vände mig om. Ja. Det var några stycken. Ja, det var det, de har lite tjantade svärd där. Ja, det är trevligt tycker jag. Fruktansvärt trevligt. De rycker lite. Gör de? Ja, de typ stannar upp. Någon nanosekund. Oh, jäklar! Knockback. Vilken fight. Jag tar ju faktiskt skada här. Ja. De är skitstarka ju. Ja, det är de. De är väldigt starka. Plus en tjantade svärd. Fick lite guld också. Ja, fick 5 guldtacker. Ja. Ja, det var inte illa. Plus en stack nuggets. Ja, det är... Undrar om det går att göra en guldfarm av det. Av under... Ah! Under fårfarmen så liksom... Du missar någonting här under. Det är en bebis som står och stångar i huvudet i taket och dör. Här? Ja, han stod... Du, när jag dödade där? Ja. Han stod och hoppade upp med huvudet i hålet så... Står och slår sig i huvudet för att han är vansinnig och vill döda mig. Dum huvud. Nu ska jag se om jag kan få till det diket bara så de ramlar ner i det. Så de inte kommer någonstans än. Hade ju varit trevlig balans. Jag tycker de får växa till sig snart här. Så kan bli klara med ullplaceringen. Ja, du menar så. Ja, precis. Ja. Så, och så klipper vi lite där. Nu borde den blåa vara klar. Den var ju klar förut. Jag var dum ju. Så gjorde jag matte i alla fall. Jaha. Ja, men det kan vara kul att ha någon annanstans kanske. Sätter jag sådär. Så. Så. Går det bra att slåss eller? Nja, jag får nog mer stryk själv än vad jag ger. Var det för mycket XP? Ja, det får jag. Mm. För förra avsnittet så dog jag ju. Ja, just det. Och nu har jag 22, nästan 23 levlar. Ja. Så det är rätt mycket. Inte pjåket, säger du? Nej. Men tjockisar. Är de i vägen? Orangea är snart klar. Ja, de har varit i vägen. Man står då tjocka. Precis som våra råttor. Är de tjocka? Nej, inte så. De kan vara tjockare. Aha. Om man har de tur. Kan vara. Ja, om man har tur. Det här kan jag hitta lite till kanske. Nej, de vill inte ha myspis. Vill ni ha myspis? Nej, ni vill inte ha myspis. Vill ni ha myspis? Nej, men du har blivit stor där. Nej, du har fått sånt på dig, ja. Nu stannar du inne! Där låg ullen, jag såg inte det. Det som försvann förut, när jag sa att jag bara fick en ull. Jaha, det var alltså fler. Ja, men feta fåret! Feta fåret, feta fåret. Feta får! Ja, nu, ja, jag vet inte om det här funkar, men det är en har ramlat ner i alla fall. Det är ju inte så mycket hurra över. Nej, precis. Det är alltså gula fåret. Gula fåret. Vi har rätt bra med träd där uppe, va? Nej. Inte här där jag står. I någon av kisterna där? Nej, det tror jag inte.
tror... Jag såg typ en halvstack dogs. Jo, det hade vi faktiskt. Ja, där ser man på. Hade vi det? Ja, det hade vi faktiskt. För då ska jag göra diket bredare. Sen ska jag sätta trapdoors där, för de vill inte ramla ner. Nej, do it! Mm. Kanske vi slipper de här. Har vi något twerk bench här? Det kan vi faktiskt göra. För då kan vi... Då skulle vi kunna byta ut mitten raden i golvet mot glas. Så kan vi titta på dem. Okej, det kan vi göra. Bara för att det är kul. Ja, precis. Det skulle vara coolt faktiskt. Mittenraden där, ja. Det vore riktigt coolt. Det svåra är bara att bli av med alla så jag kan börja gräva. Mm. För de spånar ju fortare än vad jag hinner döda dem. Så. Vitt hade jag inget, nej. Men vi skulle kunna ta ett får här. Kan man färga... barnen? Nej. Och det gick fan. Kan jag få dem? Nej, de kan inte hoppa över överhuvudtaget då. Nej. Jag tror att du kan dra över dem med lid. Ja, jag tänkte inte. Om man... Jag är inte kom, helt hundra. Få rätt! Nej, han fattar inte. Ah, hej. Det var lite synd. Ja. Men jag får... Wow! Jag får göra ett hål och dra han därifrån. Mä! Kan du få rätt? Kan du? Nej, men kom du få rätt, sa jag! Nej, inte du, inte du! Oh. Var det fel får? Nej, det var någon får som ville gå ut. Jaha. Fick han inte. Du kan gå in där, ja. Precis, här ska vi gå in. Nu ska jag bara komma upp så kan jag hämta trapdoors. Mm. Då har vi två vita får, nu den är klar. Så vi bara klippa till dem snart, de har ätit lite. Ät gräs! Kan du göra en liten brygga till mig som jag kan hoppa in på? Okej. Okay. Jag kommer inte härifrån, det var jättesvårt att ta sig runt här utan enderpearls. Ja. Bam, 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 bam. Bara en liten så jag kan hoppa till. Ah! Nu kommer jag! Det räcker. Kan vi ha den där? Ja, det kan vi ha. Den kan vara där så länge. Ja, kan man lätt komma in sen. Höll jag på att avlida här. Ja, är det. Och skrattar jag bara. Ja, bara jag hör inte avliden. Ja. Skrockar. Nu är grön klar, eller lime eller vad det är. Så vad fint det blir. Ja, det gör det faktiskt. Det gör det faktiskt. Men om, jag tänkte om man sätter staket här, eller om man tar ull istället för staket, om man tänkte på blå ull här då. Kan de hoppa över då, tror du? Ja. Ah! Var kommer en bebis? Rädd jag vart. Ja. Det var jag inte beredd på. Nu har du växt till dig där, såg jag också, lilla fåret. Då kan vi ta ett får härifrån. Då tar jag dig. Dig tar vi. Ja, precis, så för över. Ja, kan du komma här? Kom då! Stäng igen. Kan du få rätt? Hej bebis! Hej då bebis! Zombie-bebis? Ja, han drog i trappen. Jag sa han in och vände bara. Ja! Och det var väl mig han ville åt då förstås. Antagligen. Du är den lilla för, ja. Ja. Har vi någonstans där det är ett får? Nej, det har vi inte. Det var ett vitt förut i alla fall, vet jag. Ja, ja, men det har jag fixat. Aha. Kom nu. Ah, få stryk! Jag har ingen staket på mig. Ah, brinner! Det gör du, ja. Ja. Ja, nu hade fire aspect. Åh, svärdet kommer ju ta slut av det här. Kom då. Sköp mig. Sköp mig. Du, de verkar inte så jäkla dumma längre. Ska jag säga. Här kan vi ta dig. Nej, men det är väl bara positivt att det blir svårare. Ja, fast nu vill de inte ramla ner här. Vad gör dig? Det här ska vara cyan här, ja. Light blue hade jag bara. Attans! Ja, den har jag. Ja. För jag har de färgerna som det inte fanns några pigments på. Där! Herregud. Helt sjukt vad många det är. Så, nu gråklar. Nice! Och den höll på där. Det här var ett får vi kan ta. På något sätt.
Kom du lilla fåret. Kom du lilla fåret. Lilla fåret. Lilla fåret tjön. Du får runt i magen. Inte hitta på då bus. Spring till farmors hus. Nej, inte du, inte du. Nej, inte du, sa jag. Jag sa inte du. Och så går du ut i alla fall. Det är alltid den som man inte vill ska flytta sig som flyttar sig. Han gick in i ett annat hus. Ja, men då får du stå där då. Så puttar vi in det här fåret igen. Kom då. Jag skulle ha gjort det här innan jag slog på den där första. Inte du heller. Otroligt mycket lättare det där hade varit då. Ja. Så. Det är ju inte det att jag skadar mig så mycket så jag håller på att dö. Det är bara att jag studsar runt hela tiden när jag försöker gräva och bygga. Ja, det är jobbigt. Nu ser jag. Det är full partaj här ute. Ja. Det är ju det tyvärr. Och där ringde fåret. Där ringde fåret. Ja. Och sen är det förklädd varg. Ja, det såg vi ju på GameX. Ja, det gjorde vi. Nu ska jag sätta dit de sista. Det där är klart. Det blev inte så händelserikt idag, förutom att det var massa zombie-pigmen överallt. Ja, som håller på och har ihjäl mig. Ja. Så det här får vi se om vi kan fortsätta med nästa gång, ifall vi gör det klart off-cam eller hur det blir. Ja, det är inte så jäkla mycket kvar. Nej, det är bara ett tråkigt arbete med att sätta lite ullen. Och vänta på att de växer upp. Ja, väx upp! Väx upp! Var tog du vägen? Jag är här under, jag har en traktor kvar att sätta dit. Men alla står där, mitt i vägen. Ska bara locka bort dem lite. Jag ska titta. Ja. Det tycker jag absolut att du ska göra. Göra. Är de dumma? Ja. Och jäkla många det. Ja, det var jätte... Ramla inte ner där, för då är du tvärdö. Ja, du har pratat och satt den precis där då. Vad sa du? Jag pratade satte den precis där. Där man ska hoppa. Ja. Ja, men det där var ju bara tillfälligt. Nu ska jag komma härifrån. Ja, hoppa inte ner i hålet. Nej. För jag har ju inga enderpearls heller. Nej, nej. Kom, jag satt dit! Oh! Spännande. Kom inte hit nu. Det luktar skit. Det är ju massor där nere. För jag tänkte, det här borde man kunna göra någonting roligt av. Ja. Det borde gå att göra en guldfarm på det här. Faktiskt. Ja, det kan man nog säkert göra. Om man slänger potion, healing potion på dem kanske. Du kan sätta ner iron golems där nere. Det vore fränt. Det måste vi göra. Ska vi testa det på tisdag? Ja, det tycker jag. Trycker ner dem där. De kunde ju slåss mot Withers också. Det skulle vi testa något avsnitt, sa vi ju. Vi skulle bygga ett litet rum med en Wither och sen iron golem. Ja, det kanske vi har sagt. Ja. Det har jag glömt. När vi körde adventure map så skulle vi... Hur såg vi att de slogs mot varandra? Ja, just det, vi behöver ett huvud till bara i så fall. Ja, det har vi ju där uppe. Ja, precis. Ja, men då testar vi det på tisdag. Yes, ge oss gärna en tumme upp ifall ni gillar videon. Och så får ni trycka ner en kommentar också. Trycka upp en tumme och trycka ner en kommentar. Ja, precis. Inte tvärtom. Vad det låter här inne. Ja. Här under menar jag. Men det kan vi fixa om man gör diket djupare bara. Ja, just det. Det blir nog bra. Ja, vi ses imorgon då det blir fortsättningen på Maze Runner. Yes, och då vill vi ha eran feedback. Ja, jajamän, skriv i videon på den, alltså en kommentar på den videon som kommer imorgon. Precis. Inte i den här. Nej, på den. Vi har en fråga till er då nämligen. Ja, och den måste vi ha svar på. Yes, då ses vi då. Ja. Hallå. Det är helt otroligt. Hoppas det inte kommer.